three, four. Seven, one, two, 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 three, four. Seven, bitte ich frech und frei. Wir haben Spaß daran. Christoph durch den Bass. Thorsten, er geht Gas. Seven, seven, seven up. Seven, seven, seven up. Matze singt mit Stil, wir spielen mit Gefühl. Holger und Ken legen los und ich fühl mich famos. Seven, seven, seven up. Let's go seven, seven, seven up. Välkomna tillbaka till Linköpings sportdansklubb här på Dansens vecka. Vi sänder ju live här från vår studio här från Linköping. Och vi har ju kört en gång redan med bugg. Det var lite dålig uppkoppling, sa de. Vi hoppas vi har bättre uppkoppling idag så att vi inte hackar sådant. Nej, det är lättare att följa stegen kanske om det synkar bra. Det är så. Men vi hade ju rätt många tittare ändå. Jag tror det var runt 5. Så det var ju alldeles utmärkt sådär, på dansens vecka. Så, för oss är det ju dans hela veckan normalt sett också. Ja. Vi håller ju på med dans hela tiden. Vi har normalt sett, när vi har vanliga kurser förstås, så har vi ju 4 danskurser i snitt per kväll och dansträningar. Så måndag, tisdag, onsdag, torsdag och söndag. Och så får vi sova fredag, lördag. Ja, vi har ju ganska många olika ledare. Vi har ett 20-tal ledare också. Och ungefär någonstans mellan 800 och 1000 elever som går kurs samtidigt hela tiden. Så vi är en av Sveriges största dansskolor och dansföreningar, som tur är. Tyvärr inte just nu, för nu har vi 0,01 elev som går kurser rent fysiskt och praktiskt. Ja. Så. Ja. Ja, det är ju sorgliga tider, men vi gör så gott vi kan. Det är en kille som står utanför vår danslokal och skriker: släpp in mig, släpp in mig! Men det är ingen där, så vi har inte släppt in honom än. Han står nog kvar. Han står kvar. Han heter Martin Hood. Bra. Idag ska vi köra West Coast Swing tillsammans och vi ska swinga lite. Det lät konstigt. Vi ska inte swingas, utan vi ska dansa West Coast Swing. Och det är en dans från USA som har utvecklats från Lindy Hop eller Jitterbug till en kanske lite mer erotisk variant som vi har just nu. Mm. Du tittar på mig. Det är inte stämningen här inne. Nej, det är så. Nej, det är kanske en lite mer sensuell dans. Det finns ju rock'n'roll till exempel, där vi kastar varandra. Den är mindre sensuell. I väggar och sådär. Ja. Och det här är kanske lite mer... det är mest musikvalet och hur vi rör oss som kanske är lite mer avslappnat och sådär. Bra, men ta en partner om ni står hemma. Vi kan ju bara lite kort flika in vad vi heter, för det har vi inte gjort. Nej, det har vi inte gjort. Vi heter samma sak som i torsdags i alla fall. Och du är? Eskil Andersson. Ja. Nej, Carl Säv heter jag. Jag har inte bytt. Nej. Och Ida Nilsson. Ja. Då har vi koll på det. Precis. Men du ställer oss framför, för vi kommer igång och dansar. Ja. Och så står vi så här. Där. Och sen så ska vi försöka komma igång lite med grundsteget. Och nu har vi ungefär 28-27 minuter på oss. Och normalt sett så har vi 18 timmar. Så det blir något... intensivt. Mindre än vanligt. Så därför så hoppar vi över kanske de mest basic-grejerna och går lite snabbare fram. Och jag som handjur här, jag vill dra mitt skåp framåt mot mig. Och då börjar jag med min vänster fot och sen min höger fot. Och så drar jag min kropp bakåt. Och då kommer hon ramla framåt. Och jag kommer ju ramla framåt med min höger fot först. Det är den. Ja. Och jag backar, så kommer tjejen mot mig så där. Hej. Och hå. Mm. Gör det igen. Jag backar, jag tar med mig min vänster fot. Och min kropp är det som rör på sig. Och hon flyttar med mig. Med sig. Med mig. Med mig. En. Jo, det är som en dans det här. Här försöker vi att vara lite tröga i starten, tjejer. Så vi hänger kvar så länge vi kan. Sen förflyttar vi vår vikt med höften och så kommer foten fram. Det gäller att vara trög. Det har jag inga problem med. Så det är 5, 6, 7 och sen 1. Ja, härligt.
Ja, tack för den här veckan. Nej, lite till. Lite till. 5, 6, 7 och lite en. Där. För att kunna bygga upp den här så att vi liksom, den här spänningen som sker så att vi förflyttar oss samtidigt, så behöver vi ha ganska raka armar och stå ganska långt ifrån varandra. För står vi väldigt nära och du tar ett steg bakåt, Carl, då händer det inte så mycket. Utan här behöver vi ha lite raka armar och lite spända kroppar. Jag har alltid raka armar. 5, 6, 7 och 1. Bra. Det här är det viktigaste. Starta igång. Sen tar vi med höger fot för killen och vänster fot för tjejen. Det är tvärtom. 5, 6, 7 och sen 1, 2. Perfekt. Och vi gör direkt den som kallas för sugar push eller push break figur då. Att jag går bakåt, 1, 2, och sen fortsätter tjejen framåt mig. Och samtidigt så tar vi allihopa, vi vänder upp så. Ett steg som vi kallar trippelsteg, eller ja, kärt barn har många steg. Så 1, 2, 3 och 4. Vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Ungefär som vi går. Och tjejerna tvärtom. Ja, höger först. Ja, det går så jävla fort där. Ja, nu tar vi det lite lugnt och stilla och så visar vi en gång till, ja, tycker jag. Ja. 5, 6, 7 och vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. 1, 2, 3 och 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Nu hoppar vi lite för att ni ska se bättre, men dansen ska vara lite släpande. Det är svårt att hoppa sensuellt. Ha. Nej, det går ju inte. Det kan vi konstatera. Så, så vi gör tillsammans 5, 6, 7 och lite 1, 2. 1, 2, 3 och 4. Vi gör det igen. 5, 6, 7 och 1, 2. 1, 2, 3 och 4. En gång till. Kalaos. 5, 6, 7 och 1, 2. Nej. Men Carl. Det var sitter i huvudet. Ja. 5, 6, 7 och 1, 2. 1, 2, 3 och 4. Bra. Där satt den. Vi sträcker upp handen också, vi killar. Så att, ja, så att tjejen går emot oss här. 1, 2. 1, 2. Och här så trycker vi lite på handen så att tjejen får så här, jaha, och tänker att nu ska jag härifrån. Det är precis så jag tänker. Jaha. Och så vill du gå hem. Ja, det vill jag. Och så trycker jag ifrån och så tänker så här, nej du, här var för nära. Så att, och backar hon tillbaka. Försvinn, tänker precis han. Precis. Och så går hon tillbaka ut. Vi kör tillsammans. 5, 6, 7 och 1, 2. 1, 2. Backa ut. En gång till. Så jag delar upp mina de här två trippelstegen. Så 1, när jag är här nära. Och så backar ut och så gör jag det sista. När jag har kommit ut. Ja, det är ju underbart. Ja, fantastiskt. 5, 6, 7 och 1, 2. 1, 2, 3 och 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Så när vi kommer in mot killen så försöker vi att liksom skapa lite tryck här. Så vi lutar oss lite mot varandra. Och så svarar jag på det där lilla extra trycket som du ger. Jag går bak. Jag känner lite tryck. Det här med musik då, Carl? Dansar man till det något, eller? Nej. Nej, inte alls. Ska vi se här om vi har någon musik? Vi har en ny DJ. Det är ju en viss typ av musik som vi dansar West Coast Swing till. Det är ju inte dansband oftast, utan det är ju lite modernare musik. Man låter så gammal när man säger att vi dansar till modern musik. Men R&B, hiphop, pop. PCB. Ja, kör lite. Ja, den här gamla slagdägen. Klappar vi. Är den? Ja, den. Så är det. Känner in låten. Den här har ju stans längsta intro. Har du kaffe? Ja, det är nog snart klart. Ja, jag vet. Jag tar en liten paus. Ta den på vägen. 10 poäng extra till. Vi har ju inte bråttom, så känner jag. Det är skönt att känna in. Se där!
Och 5, 6, 7 tillsammans. 1, 2, trippelsteg, trippelsteg. 1, 2. 1, 2. Så lite såhär emot ifrån. Ungefär som en dansar bugg på en finlandsfärja. Cause it's embedded in my soul. The day I stop will be the day I turn cold. But you know I'm breaking out of that hole and let go so I can be free to do what means most to me. And you can look back one day and know I shared with you my kid. Hope you wouldn't think I just leave. Pack up and roll up my sleeve. Vi försöker som sagt att hänga kvar lite. Var lite sega och lyfta på. Ja, bra. Ja, tack. Ja, tack. Vi går tack för det. Vidare till nästa varje figur. Och det är då när vi byter plats på varann. Ja. Ska vi byta platser? Det är så att jag flyttar mig lite efteråt. Så att efter första här. 1, 2. Så jag flyttar mig lite åt sidan så tjejen kan gå förbi mig helt rakt. Jag har gått precis som jag gör hela tiden. Även om Carl hade stått kvar här så hade jag gått där. Där. Och jag börjar med att flytta mig bakåt som vanligt. Som jag har gjort hittills. Tills nu. 1, 2. 1, 2, 3 och 4. Så vi har bytt plats. Och nu gjorde vi med snurr. Vi kan göra det med snurr eller utan snurr. Det kan vi snurra till själva. Vi kan börja utan. Det blir lättare. Och jag backar mig bakåt här. 1, 2. 1, 2, 3 och 4. Så jag har kommit in igen. Så jag flyttar på mig. Och tjejen går förbi. Tjejerna, trippelstegen blir som ett chassésteg nu. För er som har dansat andra typer av dans eller jazz eller ballett eller sådär. Så använder vi oss utav det uttrycket. Så vi vandrar förbi med ett chassésteg. 5, 6 tillsammans och 1, 2, trippelsteg, trippelsteg. 1, 2, trippelsteg, trippelsteg. 1, 2, trippelsteg, trippelsteg. 1, 2, och sen gör vi det sån. Och så är vi färdiga. Härligt. Där satt den. Går som en dans. Ska vi öva även den till lite musik? Tycker kanske? Jag. Nu har du två avsnitt ni kan välja på. Där vi möts upp och där vi går förbi. Den här gamla slagdängan. Slagdängan? Är det inte här han, Danne Stråhed? Nej. Danne Stråhatt. Stråhatten. Det här var en happy face. Här är också ett långt intro. Där kanske. I'm gonna start again. This world I painted black needs some color. Trippelsteg. And I'm gonna live my life like the other person I should. Bra känsla. Tapping out, no, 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 to this dark and twisted dream. Gå förbi. I pray to my soul två. To keep this fire burning. And when it does, I'm gonna let it shine. I make the best of this life I got left. Ain't got no time for no regrets. I'll show you just what I can be. En superpeppig låt här. Sincerity to the test. Wake up my senses finally. The water washes me clean. It shouldn't have been happy.
has all been done. But don't get a grip in the world. Tack, tack. Sen har vi nästa figur då, som egentligen gör den första jag gjorde. Du lyfter på armen. Jag lyfter på benet. Det är nästa. Så att jag gör så att jag backar. Här. En, två. En, och två, tre och fyra. Kärlek. Ja, härligt. Ja, så att igen. Härifrån när jag backar. Jag lyfter på handen, tjej går under. Vill jag följa den? Ja, precis. För då åker du var sig. Ja. Säger de. Så här, en, två, en, så två, tre och fyra. Och så gör vi om samma sak igen. Har vi vänt till ett lite? En, två, en, så två, tre och fyra. Sju, tolv. Wow. Då har vi tre saker. Three things to variera då, lite emellan. Lite musik. En musik. Sen kommer en ny. Det här var härligt. Vi försöker, hörni, att sträcka på oss. Det är en ståtlig och höftvickande dans, West Coast Swing. Carl, han har hittat helt rätt. Inte i livet. Nej, men i dansen. Vi sträcker på oss. Spänn magen. Och så släpper vi loss lite höfter. Både för förare och förare. Fem, sex tillsammans två. Variant med snurr. Your arms are warm, they make me feel as if they're made of cold, cold steel. A simple kiss, like a turning key. A little click, and the locks are me. Can't move my arms, figurerna som jag har. Och bara en passering. I'm pretend I can always leave. Så där. Free to go. Kommer en grej till. Vi har en 13 minuter kvar. Ja. Härligt. Vad ska vi ta på nu då? Ja, vi tar den. Den som vi gjorde precis. På jag tänkte ta den här andra först, sidan med. Som vi planerade. Jaha. Så det här kan vi även låta tjejen gå på andra sidan. Och det som jag gör istället är att istället för att gå på, det här är ju vänster för mig, så går jag åt höger. Det var ju den jag menade. Ja. Så jag går ut där och så kör vi den. Och sen här kallar vi för bro-bro-breja. Så härifrån, en, två, en, så två, tre och fyra, igen, en, så två, tre och fyra. Så vi går under bågen som skapas här, helt enkelt. En, och vi killar slår en båge så att hon kan gå under den. Härligt. Ja, ja. Nu helt plötsligt så har vi fyra stycken. Absolut. Fem, sex tillsammans och en, så två, tre och fyra. En, så två, tre och fyra. En, så två, tre och fyra. Två och fyra. En, så två och fyra. Bra! Yes. Vi har en massa roliga grejer att hitta på tillsammans nu. Mer till en låt, kanske. Till en låt. Då hittar vi en bra i listan. Here we go. Here we go. Here we go. Here we go. Let's ride. Let's ride. Känner ni låten lite i början? Hitta. Takt och gång. Och så rätar vi ut oss lite och sträcker på oss. Kommer igång med höfterna. My name's Chris at Michelle. Get to know me well, 'cause I got a whole lot to bring. Add a little flavor in the disco. Hope you like the tempo. Let's go, move your feet. Take two steps to the right, just pop through the.
get live, get pressed to death. Now just slide to the other side. That's new like me to the left, to the left. All my lovely people to my left right now, get ready for me. All my happy people to my right right now, move to the beat. All my East Coast people in the place to be, get ready to go. All my West Coast people in the place, just rock, rock with me, rock, rock. That's right. Vi kan också förstås gå vid på den sidan utan att tjejen helt enkelt går under armen. Utan bara härifrån så går de förbi. Är det fem nu va? Då är det fem. Det blir mycket nu. Ja, det går undan. Men det är bra, det är lite intensivt idag. Och sen så hoppas vi kunna starta upp en sån kurs också. I höst, ja. Så kan ni gå den med oss. Kanske digitalt. Kanske analogt. Vi får se hur den blir. Mm. Vi tar en låt till. Har något bra? Kan vi beställa en... Spinning. Where is my love, my love? Never ending battle, filling every corner of my mind. I'm dying it, oh Father, help me. Tell me what am I to do? Lost without you, lost without. Försöker att ha fötterna nästan kontakt med golvet hela tiden. Lyfter foten väldigt, väldigt lite. Den här dansen består i stort sett av sådana här rörelser. Att vi gör figurer som börjar med att vi står mitt emot varandra. Och att jag som kille backar. Det är härligt. Ja, vi kör så att vi pratar lite även hur håller man kroppen. Du börjar. Ja, vi har ju tagit det lite kort sådär att vi... försöker att sträcka på oss. Det är en ståtlig dans. Om vi tar en jämförelse med buggen till exempel, som många av oss säkert har sett i alla fall, om man inte har testat på själv, så är ju den lite så här, lite gungig, lite svängig. Man rör hela kroppen och studsar omkring. Här ska vi ju röra hela kroppen, fast det är väldigt, väldigt mycket mer kontrollerat. Så vi har en rak hållning, ståtlig. Rak i ryggen, huvudet högt. Jag brukar ju säga att vi binder en liten tråd här, Carl. Det sa alltid min ballettfröken till mig när jag var liten. Så drar man i tråden och så kommer man högt upp i taket. Som en liten nickedocka. Sen så håller vi den hållningen hela tiden. Det gäller även killarna. Det är ju inte bara för damerna. Vi är ganska lika dansstil, följare och förare i West Coast Swing. I buggen så skiljer det ganska mycket. Killarna studsar upp och ner och damerna de svänger med höfterna. Här svänger vi allihop med höfterna. Vi försöker att när vi går våra steg hålla dem nära marken och göra dem graciösa. Så vi försöker, ett tips från mig är att vi går med tårna först, tjejer, även killar. Så att vi inte klampar och sticker en häl först. Se mindre graciöst ut. Så vi försöker att glida fram med tårna först i våra steg. Ja, det var väl ungefär
Har du något att tillägga? Nej. Nej, men det är ungefär så här det går till. Det är klart att det inte är så lätt i början att känna sig graciös. Jag har haft 20 år på mig och det har jag inte lyckats sen. Men det är ju den här känslan av att komma upp lite och ha lite mer muskelkraft här uppe för att visa. Stabilitet. Ja, vi kommer att köra lindy sen också. Det är precis tvärtom. Där försöker vi att vara lite avslappna, lite coola, lite ner i golvet. Här ska vi komma upp och visa en hållning. Den som skapar vår rörelse. Och det är precis samma sak för tjejer och killar med hållningen. Man ska försöka spegla varandra och få en rörelse som passar i tillsammans. Vi försöker ju tänka lite. Man kan väl krasst säga att det vi dansar nu, det är en blandning av lindy hop och ballett. För vi har balletthållningen med lindy steg. Kan man då kalla det här för ball 2? Ja. Vi tar musik. Det är ballt i alla fall. Det är väl så där. Kör vi. Ja. Man kan ju variera långsam musik och snabbare musik också. Nu har vi kört ganska medel mot låg tempo för att vi håller på att lära oss. Hittar vår DJ någon liten snabbare kan han ju testa den lite senare också så vi får känna på. Vi har ju DJ VCS med oss. VCS. Han är väldigt inne i den här BCS-musikträsk. I cut my teeth on wedding rings in the movies. Och tillsammans in a torn up town, no postcode envy. But every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom. Bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs. Sticky pulls. But everybody's like crystal. Nothing on that amount. Diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love. Fem figurer att variera mellan. Jag har fastnat i den här. Det har du. Tredje gången nu. Man skaffar sig ju lätt favoriter. Det är bra för nybörjare. Absolut. We count our dollars on the train to the party. And everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money. But every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. Ska vi testa lite snabbare? Ja. Vi kan gå upp till VSS fast kanske. Ett tips till herr Mr. DJ, jag har inte en låt. Come on, Mr. DJ. Är det från min ungdomsdagar? Vi drar upp lite volym. Ja. Yeah. I'm gonna find them off. 5, 6. A seven nation army couldn't know me back. They're gonna rip it off. Taking their time right behind my back. Nu går det så fort, så det. Tänker vi på vår hållning. Ja,
Är du redo? Nu är det en tuff låt, känner jag. Har vi hängt ihop och kört West Coast Swing en halvtimme? Absolut, det har vi. Det har vi. Och vill ni se mer av oss så dyker vi upp i rutan redan imorgon. Då blir det boogie boogie. Stämmer. Så hoppas ni fick med er något trevligt. Hem och öva tänkte jag säga, men ni är ju redan hemma, men det brukar vi säga på våra vandringskurser. Vi blev lite flåsiga. Hoppas ni blev det också. Vi säger tack för idag. Syns sen. Ses imorgon. Hejdå. Hej. Seven.